Let's catch your beer. Sure, dude, mut heal sentry. Älä kore. Sure, bomb on sore. Fail ho. Tipper dää hellerit. Chöpärä. Joo. Gas. Ei oikein nyt. Mitä oli nyt veikinä? Sannirä! Mitä portta? Mitä on jää? Gannir! Ja haare! Vittu, nyt haari itse! Vittu, nyt jää jo! Jumala! Asså, nyt saatan enkelä! Nyt joo, nyt on en riktig no-brainer! Du ska köra rakt åt höger där, så var det längs vägen där! Vad i hela satan, vad är det? Ja, tajna lite lugn nu, snälla. Jag har nog räcka i halsen. Herregud, det är högt. Wow! Det ska få ner! Fuck me! I'm driving. Fucking hell. Shooter. Granada! Jo, hi. Han är här någonstans. Nej, hörni. Wow! Alltså. Nice. Ner i still nu. Oj, herregud. Vi med! Vid dörren! Han är låg, tog kylen på han. Oh shit. Here's Johnny! What? Jag kommer så... Welcome everyone! Han bejtade! Han bejtade! Alla som kör den så Aiko. Han kommer tillbaka! Downa! Nä? Han är inte downa alls. Hur dör utan? Jag dör den. Åh, bil här! Jag tar den. Åh, jag dör nu! Jag vet det här! Är det rimligt att de bilar igen nu? Alltså, det är perfekt! Den följer det innan så är det färdigt. Hallå, vänta! Men herre... Nu tar vi och shoppar. Jää vittu, nyt tää penkää ty. Jee! Ja, tässä tänä smoke posa eteen. Roundi. Täällä. Vai! Oh, nää vaan. Spring! Fuck! Vara, nada. Oh, how are you? What the fuck? Oh, I know what I've been better days. Hey. Oh.
Tu väl in? Någonting på G i alla fall, liksom lite mer så. Det är illegal. Jag märkte inte vad som hände. Quasi Varnas fell from a high place, now han dog it.